Hörrni, det är verkligen, verkligen roligt för mig att få vara här. Det är en ära att få vara här i Hassela idag tillsammans med årets förtjänstmedaljörer. Årets Riksantikvarieämbetets förtjänstmedaljörer. Och utmärkelsen, den här instiftades år 1981 som en förtjänstmedalj för utdelning till de som gjort, som det står, särskilt värdefulla insatser inom kulturminnesvården. Och jag kan garantera att ni elever som ska få ta emot den här utmärkelsen idag, ni är de yngsta pristagarna någonsin. Då vill jag först välkomna upp på scen Mattias Mattsson. Edvin Hammarström. Välkommen upp på scen Elina Söderlund. Lara Råbom. Vincent Svensson. Anna Björk och eleverna har genom sin nyfikenhet och utforskarglädje tillsammans uppmärksammat och tolkat Hasselarunorna i norra Hälsingland, vilket resulterat i en upptäckt av stor kulturhistorisk betydelse. Deras insats har bidragit till ny kunskap om bakgrunden till den amerikanska Kensingtonstenen och 1800-talets folkliga skriftkultur. Anna Björk och hennes elever har dessutom på ett förtjänstfullt sätt förmedlat sina upptäckter till en bred publik. Och med motiveringen så ber jag Anna Björk att komma upp på scenen. Och motiveringen lyder som följer. För att med inspirerande utforskarglädje tolkat och förmedlat sina upptäckter om Hasselarunorna och 1800-talets folkliga skriftkultur. Välkommen upp på scenen, Anna Björk. Det är en stor ära för mig att få överräcka Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj 2019 till Anna Björk. Varsågod Anna. Så ser den ut. Fantastiskt. Tack. Tack.